I Riksbanksdirektionen så uttryckte Anna Seim en oro för inflationen och reserverade sig emot att sänka räntan vid förra veckans möte. Kan du förstå hur hon resonerar? Ja, men jag skulle säga att alla uttryckte att det var liksom en avvägning här och man funderade på hur mycket stöd kan konjunkturen behöva och hur ser vi på inflationstrycket. Hon lyfter både då att hon ser att finanspolitiken, regeringens åtgärd kan få större effekter på konjunkturen och inflationen och en oro för det än det liksom majoriteten. Sen lyfter hon lite andra grejer som jag mer kanske tycker är kopplat till risker, till tullar och sådär. Så att ja, nej, men det är väl inte, liksom, givet att alla har varit lite fram och tillbaka så kan man ju förstå det. Jag håller inte med henne, men jag kan förstå. Och hur ovanligt är att Riksbanksdirektionen är oense vid beslut? Ja, men jag är ganska glad att det var någon som reserverade sig för att tidigare så var det väldigt vanligt att det var reservationer mot räntebeslutet eller de här statsobligationsköpen och sådär. Men de senaste åren så har vi nästan inte sett någon reservation alls. Och de är 5 stycken just för att de ska tycka olika. Så att, i det perspektivet tycker jag faktiskt att det är bra att vi också får se det. Var det något som överraskade dig i dagens protokoll? Ja, men det är ju inte liksom, jag trodde kanske att någon skulle vara lite åt det mjukare hållet än vad det var. Men utöver Anna Seim så reserverar sig så kan man ju säga att alla andra använde väldigt mycket de argument som fanns i rapporten och vägde dem fram och tillbaka. Så att det var väl i slutändan ingen jättestor överraskning. Och ska man vara helt ärlig så är det lite av en sån här icke-händelse det här protokollet. Ibland har vi jättestort fokus på de här protokollen för att det säger någonting om framtiden. Men nu var det lite mer av en icke-händelse. Och gav protokollet dig anledning att ändra din syn på hur Riksbanken kommer att agera framåt? Nej, men det var det jag tittade väldigt mycket på innan. För att Riksbanken, de sänkte ju räntan och sen så hade man ju en ränteprognos på oförändrad ränta. Och då funderar man ju såklart, finns det liksom, går de liksom på hur ligger vikterna mellan de olika deltagarna då, eller i direktionen? Och nu slutar ju Anna Breman och då blev det liksom ett annat styrkeförhållande då med Erik Thedéen som vi trodde låg åt det lite högre hållet tillsammans med Anna Seim som reserverade sig. Och sen hade vi Bunge och Jansson på andra sidan. Men jag måste säga att jag tyckte nog att det är ingenting som ändrar utan den här banan med oförändrad ränta den ligger där. Men de lyfter ju samtidigt att skulle inflationen bli nästa år blir högre eller så, då kan de höja tidigare än vad man har sagt tidigare. Så Erik Thedéen har ju lite mer av en röst nu kan man väl ändå säga. Och förra veckan så fick vi beskedet om att Anna Breman lämnar Riksbanksdirektionen precis som du nämner och för att bli då centralbankschef i Nya Zeeland. Är det en känga till Sverige? Nej, tvärtom tycker jag. Alltså, vi ska vara stolta över att de som sitter i vår direktion är internationellt erkända och det var ju väldigt många sökande på den här tjänsten också så att positivt. Jag tänker också så här om man ska liksom spekulera lite grann att man får ju sitta 2 perioder nu och Anna har suttit 1 period, Anna Breman, så att om hon går och gör någonting annat, ett prestigefullt uppdrag så kan hon komma tillbaka om 5-6 år och då kommer hon vara en kandidat för centralbankschefsjobbet tror jag. Och Aino Bunge, hon befordras till första riksbankschef när Breman slutar. Vilken betydelse har detta och varför tror du att det är Bunge som just befordras här, tror du? Nej, men det har egentligen ingen betydelse faktiskt. Men det är ju så att om Erik Thedéen skulle vara borta eller sjuk eller så, då är det ju Bunge som går in i den rollen då. Och den som är liksom riksbankschef på Riksbanken, som Erik Thedéen har ju någonstans det övergripande ansvaret för verksamheten. Men sen har man ju som stabschefer och allting sådär så att verksamheten har ju en egen organisation. Så att, och varför har jag ingen aning faktiskt. Det ryktas samtidigt om att första AP-fondens vd Kristin Magnusson Bernard ses som en stark kandidat att väljas in i direktionen. Vad är dina reflektioner på detta? Ja, men det var nog hon jag lyfte när jag fick frågorna direkt. Och av några skäl. Dels att hon sitter ju på AP1 som ju stänger ner här nu till årsskiftet. Det är väl inte det tyngsta skälet, men det betyder ju att hon ändå ska göra någonting annat spännande. Och sen är det ju så att Riksbanken tar över ansvaret för det här med
kontracykliska kapitalkraven som har legat på Finansinspektionen. Och det ligger nära finansiell stabilitet, så då tänkte jag att de kanske vill ha den typen av kompetens. Och det har Kristin, hon har jobbat i ECB och på marknader och så att hon har ju den kombinationen. Sen har jag i och för sig hört från ledamöter i fullmäktige, riksbanksfullmäktige, att de gärna vill ha någon som är både lite allmän ekonom men också mer arbetsmarknadsfokus. Och där är ju då inte Kristin. Men, ja, har du några andra namn då som kan nämnas som potentiella efterträdare? Det brukar vara en ganska standardlista sådär. Med alla chefsekonomer brukar vara med på den där listan. Och sen så ska man gå på det här arbetsmarknadsekonomlinjen då lite grann. Ja, men då har vi, jag ska hitta på, vi har till exempel Susanne Spektor som är chefsekonom på Danske. Hon har en sån inriktning. Vi har Anna Hammar som är på AP2. Hon har också en sån inriktning. Så att, det finns lite andra namn.